Another day, another baby shower. Det är söndag idag och vi ska ha en surprise baby shower för Filippa och hennes lilla bebis. Och jag behöver åka och hämta tårtan som jag har beställt. Även kakor som jag också har beställt. Så vi måste sätta fart. Och här har vi dagens baby shower outfit. Jag har beställt en tårta från Make Me Cakes som är skitbra på att göra specialbeställda tårtor. Så vi ska åka till Haninge och hämta det. Och sen så ska vi åka till Sparrow. Nej, vi ska hämta kakor också. Gud, vi har mycket att göra. Och väldigt lite tid. Alltså jag är taggad, hörni. Jag är så taggad på alla de här bebisarna. Uff. Okej, hörni, nu har vi hämtat Stockholms godaste kakor och brownies. Och sen så har vi cupcakes. Jag ska visa er. Och sen tårtan i bakluckan. Det känns som att jag har kört runt halva Sverige. Men nu ska vi åka till Sparrow och fixa i ordning. Här har ni tårtan. Alltså den är så fin. Nu är Filippa här om 2 minuter och vi väntar med spänning. Hon har ingen aning att vi är här. Nu kommer hon, jag ser henne. Jag ser henne. Jag ser henne. She has no idea. Hej, jag har så mycket ångest idag. Och jag vaknade med den här ångesten så att det enda jag vill är att ta mig igenom den här dagen. Och så är det med det. Om jag ska vara helt ärlig så är det en sån dag idag. Jag försöker komma ihåg att andas med magen och inte andas här uppe. Men vi ska möta Amanda. Hon ska hjälpa mig att fota. Och sen så ska vi fixa naglarna hos Aida. Och sen ska vi på ett möte och sen ska vi träna. Och sen ska jag hem och lägga mig i soffan. Det är vad jag ska klara av idag. Okej, hörni, jag har klickat hem massa proteinpulver som jag ska testa. Och vi ska baka såklart. Så jag ska baka med den här som är Double Rich Chocolate Flavor. Och då börjar vi med 3 mogna bananer, 3 ägg, lite jordnötssmör, lite salt, lite kakao, lite vaniljpulver. Och så en skopa proteinpulver. God morgon. Idag började det så konstigt. Jag försov mig. Så jag kastade mig upp ur sängen. Hoppar in i en Uber. Åker till gymmet. Är typ en kvart sen. För att inse att Emil har glömt mig. Så att jag har försovit mig och Emil glömde att vi hade träningspass idag. Så att nu är jag här själv. Och följer ett litet schema. Jag är typ halvvägs klar. Men det går bra. Jag har gjort släden. Jag har gjort marklyft. Och nu är jag på hip thrusters. Jag är som en stege. Så först 24. På ganska lättvikt, jag körde 60, 24 och sen så ökar jag med inte hur mycket och sen så gör jag 12 och nu är jag nere på 4 sexor. Och nu har jag 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 och jag behöver gå upp i alla fall till 100 typ. Det ska liksom vara så att jag knappt får upp den. Det är mitt mål. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Det här passet tar så mycket längre tid än vad det hade gjort annars. Jag måste spärra. Speciellt när jag kör tungt. Jag har så mycket tvångstankar. Typ när jag ska köra marklyft så placerar jag mina fötter 100 000 gånger innan jag lyfter. Eller squats. Du behöver liksom ha perfekta ställningen. Så håller på så. Om ni vill ha tips. Ett seriöst tips till att bygga röv. Lyft tungt. Du behöver inte ens lyfta många gånger med rätt teknik såklart. Men du ska liksom inte kunna göra 12 reps gånger 3. För då är det för lätt. Det är så pinsamt att prata med sig själv. Livrädd att någon kommer. Och det är snygga killar som tränar på det här gymmet så att jag är stressad. Och vad höll jag på att säga? Glömde vad jag skulle säga. Men lyft tungt.
4 till 6 reps är vad du max ska klara av. Du kan värma upp på det du klarar 12 av. All right. Också, om du inte är lite nervös inför varje lyft så är det för lätt. Man ska ha lite fjärr här. Man ska ha lite ångest som jag har nu. Men 100 kilo överallt. En annan sak. Här kommer mina fitnesstips. Magmuskler har jag förstått. Det har jag hört innan, men jag har verkligen förstått det nu. Du behöver inte göra 100 situps. Du behöver verkligen inte göra 100 situps. Du behöver lyfta tungt och använda hela bålmuskulaturen. Och så kommer de komma. Du behöver inte göra några situps. De kommer komma. Du kör i 6 stycken. Kör hårt. Vad sa du? Gör du hårt? Ja, lite nervös. Det är så länge sedan. Vad vacker du är. Jag så sa att jag skulle komma så här. Nej! Ser du på det här? Hallå, kan ni fatta att jag inte träffat Klara sen hon inte hade en bebis i magen? Det är så sjukt att se alla de här bebismagarna. Jag är så lycklig. Nu har jag kommit hem från en liten frukost med Klara. Jag har fixat mig, jag har satt på mig en liten outfit. Jag behöver städa min lägenhet. Uff. Jag har haft en jobbig vecka, jag ska vara helt ärlig. Det här har inte varit min favoritvecka. Men jag har pushed through. Vad är det, onsdag idag? Och det börjar se lite ljusare ut. Men när jag inte mår så bra, då blir min lägenhet ett svar på det. Alltså mina grannar renoverar eller någonting, bygger om, jag vet inte, men it's annoying. Men jag ska göra lite lunch, eller jag ska faktiskt värma en matlåda. Jag har då lagat kyckling med, vad är det ens jag har gjort? Pasta och kyckling och man ser typ inte. Men jävligt gott ska det bli. Sen i kväll så ska vi iväg på en middag. Alltså det var jättelänge sedan jag var på ett event. Men det här är liksom ett riktigt event. För att Klara har ju då varit programledare för Fuckboy Island. Och det är en middag för att fira detta. Vilket ska bli jättemysigt. Men det var länge sedan jag var på event. Man är typ lite folkskygg när man inte har varit på event på länge. Alltså när jag flyttade till Stockholm så var ju det värsta jag kunde göra. Men jag tvingade mig ändå ut och gjorde det för att jag kände ingen här. Och jag behövde utmana mig själv. Så jag lärde mig typ kallprata. Nu är det i och för sig jag ska gå upp med Ida och Klara och Klaras vänner, så att det är inte så att det kommer vara stelt på något sätt. Men jag är liksom ovan med folk. Ja, det ska bli väldigt mysigt i alla fall. Så jag håller på att sminka mig. Jag vet att Ida är på någon inspelning så hon har redan smink på sig. Så jag funderar på om hon blir klar i tid så kan vi sätta oss och ta ett glas innan den här middagen är. För mitt enda möte som jag skulle ha idag blev inställt för att han var sjuk. Och jag klagar inte. Älskar inställda möten. För att då får jag massa tid att bara chilla och lyssna på min ljudbok som jag måste tipsa er om. Det brukar vara jag som tipsar mamma om ljudböcker. Mycket så här självhjälpsböcker. Alltså balsam för hjärnan och själen. Så jag brukar tipsa min mamma om massa sådana. Så skickar jag dem till henne och så lyssnar hon på dem. Men nu är det hon som har skickat How to be loved inom parentes D. Alltså How to be loved av Humble the Poet. Som är skitbra. Så den håller jag på att lyssna på nu. Så varje gång jag typ sminkar mig eller ska gå och lägga mig eller laga mat så lyssnar jag på ljudböcker. Och det är väldigt skönt för hjärnan. Det ser lite ut som barnmat typ. Men det är så jävla gott. Nu när jag har färgat mitt hår, eller jag har tvättat ur min färg, så är det lite röda nyanser. Jag vet inte om ni ser. Nu ser det så mörkt ut. Men det är lite röda toner i mitt hår. Min tanke från början var ju att färga håret rött. Men så gjorde alla det. Så tänkte jag, I want to be special. Så jag färgade aldrig håret rött. Men nu är det ändå lite röda toner i det. Man ser verkligen inte det i kameran. Vilket jag älskar i alla fall. Det var så gott. Jag vill sån mat som min mormor alltid lagade till mig och mina syskon efter skolan. Herregud vad gott. Alltså jag kan laga mat. Inte jätteavancerat men jag kan. Det är någonting det här året. Jag vill avancera i köket. Jag vill bli en chefiana.
Det här är så fruktansvärt gott. Idag är en bra dag. Jag var faktiskt taggad på att gå på event. För att det var så länge sedan. Jag kan inte minnas senast jag var på event. Och jag är jävligt taggad på att få se de här deltagarna som är med i programmet. Jag har hört lite från en liten fågel som var på plats. Så jag är liksom bara taggad på att följa det här programmet. Så taggad på att se Klara i en programledarroll. Jag följer ju aldrig reality-program. Alltså jag har varit så dålig på att följa Paradise Hotel och Bachelor och Love Island. Love Island UK var besatt av en säsong. Men det här är verkligen ett program som jag är så taggad på att följa. Mest för att Klara är med. Och John. Men jag vet att jag pratar om att jag ville hitta en lösning så att jag kunde åka tillbaka till New York och bo där under en längre tid. Alltså längre än vad ett ESTA tillåter. Jag vill fortfarande det. Men just nu känns min lägenhet och Stockholm så bra. Jag vill vara kvar, jag vill jobba, jag vill vara fokuserad, jag vill spendera tid med mina vänner och deras bebisar. Jag har inte alls bråttom att åka härifrån, vilket är väldigt ovant. Väldigt olikt mig. Jag brukar ju fly. Så fort jag är bekväm så åker jag någonstans. Jag hatar att vara för bekväm. Men nu tycker jag om idén av att vara här och vara nära mina vänner och deras barn. Och min mysiga lägenhet och bara ha mina rutiner. Älskar Stockholm just nu. Jag tar så rejäla tuggor, vilket är jättespeciellt för att jag filmar samtidigt som jag äter. Jag kan ta mindre tuggor. Jag ska inte sitta och prata om hur jag ska vara kvar i Stockholm. Jag reser verkligen om 2 veckor igen. Men du har varit i 3 veckor. Jag har surfabstinens. Så vi ska åka och surfa i 3 veckor. Och ni ska såklart få följa med. Men sen kommer jag komma hem till bebisar. Förhoppningsvis vår. Det kommer vara mars. Förhoppningsvis. Om allt blir som jag vill. Så kommer jag kunna ha ett bootcamp. För er. Alltså jag är så positivt inställd till det här året. Jag tror inte ni förstår. Alltså 2022 sög. Det var så mycket käftsmällar efter varandra. Där jag behövde liksom växa upp och lära mig att livet är it's real. Men det här året, det kommer bli så bra. Och vi ska bara ha kul. Ingenting ska få vara för seriöst. Inga relationer, inga ångestmoment, inga löften. Allting ska bara, känns det bra? Bra. Känns det inte bra? Skit i det. Jag behöver tänka så i alla fall. För saker blir så himla seriöst i min övertänkande hjärna. Och då tänker jag att det är bra att ha en approach som är så här: it's not that deep. It's really not that deep. Vi ska alla bara försöka må bra. Och det är upp till dig att du mår bra. Och så är det upp till mig att jag mår bra. Och så kan vi liksom alla må bra tillsammans. Vad känner vi? Ska vi ha en till Hot Girl Summer? Eller är vi klara med det nu? Jag vet inte. Det känns som att jag har en i mig. Alltså en Hot Girl Summer. Jag har mer att ge. Jag äter upp nu. Så hörs vi sen. Jag har glömt berätta för er att jag har anmält mig till Göteborgsvarvet. En av mina många kriser som jag har, och det är att varje år så lyckas jag hitta en ny utmaning. Om det så är Kebnekaise, flytta till Costa Rica, lära mig surfa eller springa ett halvmaraton. Först tänkte jag på ett maraton och så tänkte jag be fucking for real, Alice. Och så blev det Göteborgsvarvet som jag anmälde. Som jag anmälde mig till. Och då har jag beställt hem nya löpskor. För nu är det snart vår. Och jag har ju mina hookar sedan innan. Men det är en annan modell. Då klickar jag hem den här modellen som heter Kawana. Så den här ska jag testa och springa i. Och jag har inte börjat springa än. Så det ska bli väldigt intressant att se hur det här varvet kommer gå. Men jag tror jag har det i mig. Alltså jag tror att om jag blir tillräckligt bekväm med milen när jag springer, alltså annars hemma, så är resten av varvet bara bandben. Så vet jag att jag klarar en mil utan att jag dör, så borde jag klara 2,1. Det är så långt, det är så jävla långt. Men det är ju verkligen så, det ska aldrig vara för bekvämt. Vad är det här? Recovery flip. Gud vad intressant. De här är också från Hookar och det är flipflops som tydligen ska vara bra. Och sen så har jag klickat hem de här. Det här är inte för att springa i, men de är feta. Så ser de ut. Men om det är någon av er som har sprungit en halvmara eller är liksom löpare, ge alla tips ni har. Allt som kommer till förberedning, allt jag behöver veta inför, under tiden, efter. För jag har aldrig gjort det här innan. Jag har sprungit milen några gånger i mitt liv. Kanske
10 gånger i mitt liv. Jag tror inte mer än 10 gånger. Men jag är ingen långdistansare. Alltså när jag sprungit milen så skryter jag ju om det i ett halvår. Nu har jag fått fin besök av den finaste tjejen jag vet. Sluta. Du ser rödhårig ut. Hej! Du gör det, men det är skit. Jag passar jättebra i det. Du är skitsnygg i den hårfärgen. Jag tycker jag typ ska ha det. Alltså, men du har varit hos frisören eller? Ja, men jag ska bli blond igen. Och då har jag gjort 2 urtvättningar av min färg. Och då har det har slått över till rött istället för brunt. Men alltså den hårfärgen var något nytt. Jag gillar alltså, det. Den du har nu. Jag gillar det. Jag också. Men du ser ju, min utväxt är ju grå. Det är den. Grå. Så trött på det. Den är grå. Min utväxt är ju grå. Och det enda jag kan göra är att vänta ut den. Ja, jag fattar. Det är ju det att man måste underhålla det. Ja, och jag vägrar. Nu ska jag göra kaffe till oss. Jag ska ju ta ut mitt lösår också, jag bestämmer mig för det. Ja, du är klar nu. Jag orkar inte. Alltså, jag fattar inte. Jag påminns ju av varför jag Det är underhåll. tog ut det. Men det är också samma tröttna på sig själv när man filmar och håller på. Det är ju det. Jag vet. Så man vill ha förändringar. Men Jag sen vet. ser man så här. Men det är kul för en stund. Alltså Ja. det är jättekul att ha långt och fluffigt och hår att leka runt med. Men jag fattar, det är underhåll. Ja, det var jobbigt. Jag vill kunna liksom... den känslan. Mm. Jag kom på att jag aldrig uppdaterar er om hur den här smakar. Och Jätteäcklig. Jag skojar. Det var faktiskt jättegod. visst, det är bra. Jag verkligen. freestylar den här som ni såg. Men jag sa aldrig hur den smakar. Och den är asgod. Baka är min grej. Ja, det har faktiskt blivit riktigt plitig. Må jag säga. Men nu har vi suttit och jobbat lite och hon sitter och pluggar. Och om 2 timmar så ska vi vara på Mundra. Så nu snackar vi. Och Lillis kommer förbi snart. För han ska på lägenhetsvisning i mitt hus. Det har varit så sjukt. Tänk om jag blir grannar med Lillis. Det har varit sjukt. Det har varit så sjukt. Dream come true.